Solen skiner i Stockholm och det är dags för riksmötets högtidliga öppnande. Riksmötets högtidliga öppnande är alltså motsvarande skolstart, terminsstart. Därför att på talmannens begäran så ber då talmannen statschefen om att förklara riksmötets öppnande. Och i och med att det då sker, då börjar också officiellt riksmötet och riksdagsåret. Och det betyder i praktiken att då kan vi börja stifta lagar helt enkelt. Idag i alla fall med den här delen, med just riksmötets högtidliga öppnande. Så roligt att träffa alla kollegor på plats igen. Men sen är det ju det här med regeringsförklaringen. Det jag har lyft upp, det är primärt att jag faktiskt saknade vården i regeringsförklaringen. Statsminister Stefan Löfven tog upp vården, men vi har rekordlånga vårdköer i Sverige. Det fanns inte med i den här regeringsförklaringen överhuvudtaget. Nu ska jag tillbaka till kontoret och förbereda mig inför morgondagens partiledardebatt. Och då får jag tillfälle att just lyfta de frågorna som jag tyckte saknades i regeringsförklaringen idag. Det är som vanligt lite stressigt precis innan partiledardebatt, men nu har vi koll på alla repliker, alla inlägg. Folk är på väg in i kammaren och det vankas partiledardebatt helt enkelt. Och avtackning utav statsminister Stefan Löfven. Ni får hänga med så får vi se hur det går. Nästa talare framförande är Ebba Busch, Kristdemokraterna. Fru talman, jag önskar tala om vårdköerna. Sverige behöver inte stå stilla, behöver inte acceptera de här långa, ringlande vårdköerna. Jag menar att Stefan Löfven och Socialdemokraterna använder den här brunsmetningen för att överskyla det misslyckande man de facto står för i att stå upp för de allra mest utsatta. Kalla mig inte blåbrun. Jag är kristdemokrat. Jag vet var vi står någonstans värderingsmässigt. Då så, då är partiledardebatten klar. Det är mastigt med de här partiledardebatterna i kammaren. Det som tog det mesta utrymmet i dagens debatt, det var ju faktiskt avtackningen utav statsminister Stefan Löfven. Även om jag kanske är känd som en av Stefan Löfvens största kritiker, så tycker jag att man ska ha väldigt stor respekt för personen. Trots att vi har haft våra meningsskiljaktigheter så har jag aldrig haft anledning att misstro Stefan Löfvens goda intentioner. Med det sagt så är det klart att det blev lite debatt kring andra frågor och jag lovade ju igår att jag skulle lyfta frågan om vårdköerna och det gjorde jag också. Och det märks när 8 partier får prata var prioriteringarna ligger någonstans. Och det är uppenbart att det är KD som har vården som huvudfråga. Och om man ska lyfta någonting negativt då. Jag tycker att det är otroligt tröttsamt men också väldigt allvarligt att regeringsföreträdare men också Centerpartiet i viss mån försöker brunsmeta oppositionen. Att man kallar oss för blå, brun, höger och så vidare. Jag tror att ganska många väljare tycker att det är enormt tröttsamt att man kommer med de där slänga brunsmetningspåståendena istället för att se till sakpolitiken. Vad har hänt när KD förhandlat med Vänsterpartiet? Vad har hänt när vi har förhandlat med Sverigedemokraterna? Jo, det har blivit mer pengar till sjukvården, mer pengar till äldreomsorgen och mer pengar till en bättre fungerande rättspolitik. Vad är det som är fel med det? Jag tycker faktiskt att den där typen av attacker som man håller på med, det måste man lägga ner. Att det var fel med mer pengar till äldreomsorgen, säg det då. Men kalla oss inte för blåbrun höger. Med det sagt, lång utvärdering och rant kring partiledardebatten. Kan inte ni skriva och kommentera vilka frågor ni hoppas ska ta mest utrymme det här kommande valåret? För nu är det ju faktiskt mindre än ett år kvar till valdagen. Kommentera här nere och säg vad du tycker att ni borde lyfta framåt.